Gycklargruppen TRiX, Pinofolks New York Awake Project. Visst är det så att kultur, det är gemenskap, att vara tillsammans, att uppleva ett ögonblick tillsammans som alla ni gör nu, tillsammans med oss. Det ger ett hopp. Så jag undrar om vi kan göra någonting tillsammans, allihopa. Vi ska göra ett hopp för kulturen. Och då betyder det att alla måste hoppa samtidigt. Och när vi gör det så sätter vi igång hela det här sista finalen för Kulturnatten. Men innan vi kommer så långt så måste jag bara testa en grej. Och det är att ni svarar om jag gör så här. Oj, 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 vänta. Oj, oj, oj. Ni är jättebra. Hur många gånger klappade jag? Kan ni göra samma som jag? Nästan! Ska vi göra så här? Jag räknar till fyra och ni klappar på ettan, nästa etta. Då blir det så här. Och då behöver vi en liten rytm. Jonas, ger oss en rytm. Nu räknar jag så här. Ett, två, tre, fyra, nu!